Hej, välkomna in till min morgonrutin. Jag är så sugen på kaffe nu, så ni måste följa med mig in i köket. Jag har just klivit upp och det viktigaste för mig det är att gå till min härliga kaffehörna, för här ska vi nu göra en kaffe. Och jag är ju inte en morgonmänniska. Jag var det alltid förut och jag önskar att jag var det, men jag liksom tvingar mig till att kliva upp. Så jag ställer klockan. Det bästa är ju att Krippa, han kliver ju alltid upp tidigt, så jag vaknar ju alltid av hans larm. Så jag försöker ändå kämpa mig upp, för jag älskar morgonen mycket mer än vad jag älskar kvällen. Så nu så tar vi en liten kaffekapsel. Vi ska göra en twist på en kaffe idag. Ni har förföljt med under 2 avsnitt ju, med det här programmet som jag gör tillsammans med Alpro. Så vi har ju varit hemma hos Josefin, vi har varit hemma hos Alexia, och nu ska ni få se min morgonrutin. Från början till slut när jag går till salongen. Okej, låt oss börja. Wanna make you happy and then she goes. 나만 혼자 남겨둬서 대화가 필요해. Jag älskar ju också att ta eye patches på morgonen, för att man är ju trött och pluffsig, och då är det så trevligt att få iskalla. Jag har dem alltid i kylen, som är kalla. Jag är inte en så stor frukostperson. Jag har alltid haft lite svårt att äta på morgonen, men lite svårt att komma igång liksom. Så att jag har med tiden förstått vikten, ja men typ så här, sen går jag till salongen, har långa dagar, jag har inspelningar. Då har jag förstått vikten av att verkligen få i mig en mer näringsrik frukost för att orka med hela dagen. Om ni kollade på Josefins avsnitt så vet ni också där att vi pratade om det. Och att Josefin också sa hur viktigt det är att få i sig protein, speciellt på morgonen då, för att kroppen ska liksom orka hela dagen. Så vi ska djupdyka i det lite senare, för vi ska gå in i badrummet. Men en grej som jag gör och har gjort ganska länge, ni har säkert också sett det här. Hailey Bieber gjorde ju en viral kaffe där hon tog en proteindryck och blandade i sitt kaffe. Och den här älskar jag, som är choklad från Alpro. Det är deras växtbaserade proteindryck. Och här får du i dig massa protein i kaffen direkt, vilket är så jäkla smidigt. Antingen gör man det till en iskaffe, det var det Hailey gjorde. Eller så tar man den och skummar den. Så att den här kommer jag hälla i min lilla skummare här. Och sen kan man ju ta med sig liksom skvätten som är kvar man vill sen när man springer ner till salongen. Eller om man bara kör i hela och tar ett stort glas. Så då tar man bara den så. Och sen så ska vi sätta in den här i mjölkskummaren. Okej, alltså nu doftar det här liksom varm choklad. Och det här är det perfekta vardagslyxet. Jag gör ju såklart inte det här varje dag med den här proteindrycken. Utan annars tar jag ju någon typ av typ havredryck gillar jag ha i, mandeldryck. Man kan ju ha massa olika grejer. Men nu hörni, så tar vi den här härliga kaffen och går in i badrummet. Nu ska vi plocka fram mina favoritprodukter på morgonen. Jag duschar typ alltid på morgonen för att vakna till liv. Och om jag ska tvätta håret så tvättar jag det alltid på morgonen. För att på kvällen så blir jag så stressad. För att då är jag så trött och då måste jag ju föna det. Och det orkar jag inte med. Men jag tvättar ju typ bara 1-2 gånger i veckan max. Så vi ska fräscha upp det här lite. Men först ska vi ta fram produkterna. Så att jag tar alltid det här Bioderma vattnet. Sveper bort morgonen med det. Och sen så ska vi gå in med Lancôme, ett av mina favoritserum. Jag tror också att vi ska ta ögonserumet idag. Det älskar jag också. Det är lite valmöjligheter här som att säga. Vi tar Ole Henriksen. Det är ju en ganska ny produkt. Banana Bright Instant Glow Moisturizer. Det är lite inspirerat av deras ögonkräm som har varit jättehypad. Så de ska vi ha. Den här Merit oljan som jag har pratat om, som bara finns i USA. Jag älskar ju även Rode, det här glazing milk. Det tycker jag är otroligt. Den här tonern tycker jag också är otrolig. Den här finns ju att få tag i Sverige. Vilken tar vi idag? Vi tar Tirtir. En annan grej som jag tycker förhöjer vardagslyxet, det är att börja med en sån här beauty tool. Den här går man ju in och liksom får in produkterna djupare. Man kan gå in med mikroström för att liksom tajta till ansiktet. Älskar att använda en sån här. Det gör jag nog på mer liksom speciella dagar, om det är något speciellt jag ska göra. Så inte varje dag. Och vaknar jag och känner mig väldigt svullen, då kan jag gå in med en sån roller bara för att så här väcka allting till liv. Och då är det ju viktigt att man sätter igång. Lymfan sitter ju liksom här. Att man rullar ner och öppnar upp det här liksom först. Så man öppnar den delen och sen kan man dränera
filtrera ut vätskan. Men jag tänker att vi startar med lite produkter. Den blir lite äcklig och fräscht. Men jag gillar liksom inte att tvätta ansiktet på morgonen. Jag gillar mer att ta det här micellärvattnet och bara svepa bort. Ew. Smutsigt. Det här är som flera glas vatten för huden. Alltså morgonrutin, det är min bästa stund. Ni vet ju det om ni har lyssnat på mina avsnitt innan. Att kvällen då är så trött, då händer ingenting. Men morgonen, det är verkligen min stund. Även om det ska gå snabbt så får man liksom ändå boosta sig lite här i badrummet. Nu går vi på serum. Nu när jag har lagt toner och serum, då brukar jag låta det sjunka in lite så att det får liksom mojsa in sig. Kan jag passa på att dricka min kaffe och jag ska även köra lite Dyson. Så vi ska ta i värmeskydd, blött värmeskydd eftersom mitt hår är torrt nu. Och så brukar jag bara liksom fräscha upp det på, alltså det tar inte många minuter. Så jag ska visa er ett hack. Ni fattar inte hur gott det här är. Alltså det är som varm choklad, det är så jäkla gott. Att unna sig en sån här då och då, otroligt. Och att man får i sig så mycket protein, så har jag liksom redan kickstartat dagen. Okej, nu ska jag visa Dyson-hacket. Det här är när jag vill att saker ska gå snabbt, och det vill jag ju alltid. Så jag sätter upp det i en tofs här uppe, och det här behöver inte vara noggrant överhuvudtaget, utan släng upp det bara. Sen behöver vi ju alltid ha värmeskydd i håret. Ta i valfritt blött värmeskydd. Snåla inte. Så att vi behöver verkligen ha in värmeskyddet. Och så ska vi borsta igenom lite här. Alltså jag vill så gärna veta vad ni gör på morgonen. Kan inte ni kommentera här under? Är ni liksom en morgonperson? Snosar ni? Snosar ni inte? Jag? Nej, men det snosas. Alltså det är min högsta dröm att vara en person som inte snosar. Men det är varje morgon. Jag ställer gärna klockan liksom en timme tidigare än vad jag måste kliva upp för att snosa. Vilket är helt orimligt, för då får jag bara sova kortare. Ni får jättegärna kommentera hur ni är på morgonen. Det man gör nu är att man bara tar delar av det här. Och sen så går man in med sin Dyson. Och så bara fönar man de här delarna. Och sen kan man nu ta clips och sätta upp dem här så att de sitter där. Vi kanske gör det. Det här går så snabbt mot om man ska ta hela håret. Men det blir verkligen ett svall. Så in med ett clips där. Och så bara fortsätter man med en del av det här. Och det går ju också med en locktång. Man behöver inte ha en Dyson. Last one. Där får sitta lite sådär bara. Så nu ska vi ta lite återfuktande kräm. För nu har ju mitt serum och det sjunkit in här någon liten minut. Så nu tar vi den här. Nu avslutar vi med Merit-oljan. För att lägga sig som ett perfekt lager innan smink. Och ni ska få se min sminkrutin också. Men vi ska gå in i köket och göra en snabb och enkel frukost så att vi står oss hela dagen. För idag så väntar både salongen och inspelning och då måste jag preppa. För man vet liksom inte när man hinner sen. Så nu har håret suttit så här och då plockar man bara ut de här. Då har det liksom fått svalna i sin form. Vilket gör att det kommer hålla mycket bättre. Och sen ska ni få se magin när man plockar ut den här tofsen. Man tror inte att det här kommer bli någonting, men det kommer. Ja, men halloj. Då är det jag med svallet. Då har man fått liksom sig ett härligt, härligt svall. Och ni såg ju, det var liksom fyra delar i håret. Och det gick så snabbt. Ibland, eftersom jag tvättar det ganska sällan, så vill jag ha lite torrschampo i. Ni vet ju att jag förespråkar inte mycket torrschampo. Men ibland så tar jag i lite här fram. Om jag just, ja men nu har det säkert gått fyra dagar sedan tvätt. Så kan jag ta lite grann så här. Skaka in det. Och så borstar jag bara in det lite grann så här. Men ni ser, ni måste testa det här hacket. Håret blir så stort och volymfönat. Och det är ju inte jättestor ansträngning att sätta upp det sådär. Man kan också sätta en spole i luggen så att man får den om man har lite kortare lugg typ. Men nu, så innan vi gör sminket nu, så går vi in i köket och gör en snabb frukost.
är det dags för frukost. Och jag är ju som sagt inte en jättefrukostmänniska. Alltså på helgen, då vet ni ju, då maxar jag ju gå all in på en härlig stor frukostbuffé. Men på vardagarna så är det ju väldigt stressigt. Så jag vill ha något som går snabbt, effektivt, men som ändå ger mig protein och som ger mig liksom energi för dagen. De här från Alpro är ju då perfekt. För antingen kan jag ta med det här om sked, eller, ni vet ju att jag gillar att göra det lite finare. Så det kommer jag göra idag när jag har lite extra tid. Så då öppnar jag upp en sån här. Vi tar fram en fin skål, tycker jag. Så då lägger jag upp den här i en skål. Jag är ju allt för vardagslyx. Alltså allt som kan göras så att det känns trevligare i livet. Även om man är stressad, vad det än är, så tycker jag att min dag kommer bli bättre för att jag la upp det här i en skål. Hur dumt det här än låter, så kommer min dag bli lite trevligare av att jag fick lägga upp det så här nu. Så då gör vi så, och sen så lägger vi på lite härliga bär. Här får vi också en extra näringsrik frukost när vi går in med lite härliga bär. Oj, du kommer tillbaka. Nu kör vi lite granola över det här, och det här går ju verkligen alltså så snabbt och enkelt, men det känns väldigt trevligt. Så då brukar jag ta min lilla skål så här. Ibland sätter jag mig framför tvn och kanske har på Nyhetsmorgon, och så tar jag sminkväskan och sitter där och gör det. Jag kan göra det ibland vid bordet, och så sitter jag med datorn samtidigt, eller så går jag tillbaka in i badrummet och så gör jag sminkrutinen där. Här är då min sminkväska. Ni vet ju att jag har smink både i lådan i badrummet, sen har jag hela kontoret som även är ett förråd. Där har jag också smink i en hel garderob typ. Om ni inte har sett det så får ni kolla in badrumsskåpet hemma hos mig. Men här då håller jag mina grejer som jag vill testa, favoriter. Ja, alltså jag vill ju vara en städad person. Sen blir det så här hela tiden. För att då samlar jag mina grejer här som jag håller på och testar liksom. Så att jag ska slänga upp lite grejer här, och jag ska ge några nya tips. Jag har några produkter här som jag verkligen, verkligen gillar och jag har fastnat för senaste tiden. Jag börjar med Merit. De har kommit med en ny Priming Moisturizer. Den här köpte jag när jag var i USA. Ni såg ju jag använde oljan innan. Och nu finns den även som primer. Då börjar jag med det. Till vardags, alltså har inte mycket smink alltså. Det är minsta lilla jag behöver. Jag orkar liksom inte alltid. Och mer nu när vi kommer till vinter, att jag känner att det är ett måste. För att på sommaren kanske man känner sig lite fräschare. Ett tips är ju att man kan göra lite brunt utan sol. Då känner man sig alltid lite fräschare. Det här sticket från Charlotte Tilbury. Otroligt. Så går jag in med det lite så här. Det här ger liksom så mycket glow och det jämnar ut huden väldigt fint. Så jag går bara in med det så här i hela ansiktet. Och sen går jag in med den här borsten från Dior. Och den är så trevlig. Det är som en kroppsborste fast för ansiktet. Och sen så ja, men passar jag liksom på att äta lite här. Ibland sitter jag och jobbar. Jag försöker ändå att morgonstunden ska få ta tid. Även om det inte alltid, som sagt, ibland måste jag ju bara springa. Jag älskar min morgonrutin. Nu tar vi concealer. Och ibland så kör inte jag foundation, utan då kör jag bara lite concealer. För jag tycker det här sticket från Charlotte Tilbury, alltså täcker, jämnar ut, den blir jättefin. Och då kan jag gå in lite så här med concealer istället. Så går jag in med samma borste. Och så bara jobbar jag in det här. Och liksom smälter det samman. Går vi in med lilla puffen, puffar av lite och så går vi in så här. Det bästa tycker jag är under ögonen, på ögonlocken. Där vill jag alltid liksom få bort så inte creasar. Och så ner här. För det här tycker jag ofta ligger, ni vet, mot någon kappa eller någon tröja eller någonting. Så att det åker av här först. Så här går jag alltid in med lite puder. Men jag lämnar liksom de delarna där jag vill att det ska vara glowigt. Nu går jag in med lite bronzer. Och jag älskar ju kräm. Bronzers. Men det är typ lite som att nu när det har blivit höst och vinter och lite kallare, så har jag ändå uppskattat en puderbronzer också. Så när jag har gått in och satt basen lite, så går jag in lite så här bara för att få upp lite färg i ansiktet. Det är verkligen ingen contour eller så, utan det är bara för att jobba upp lite färg i så här. Jag älskar ju Rode, deras blush. Alltså är det någonting man ska köpa därifrån, deras blush. Och troliga. Då drar jag bara ett litet sånt här
streck. Och sen så går jag alltid typ in med fingret och bara värmer ihop det så här. Det här är Sleepy Girl. Det är min favoritnyans. Jag har två tips till er. Det är den här bryngellen typ från Elf. Billig, bra. Jag har den i färgen taupe, bara går in, borstar in brynen så här, ger bra med färg. Jag tycker verkligen att den är ett perfekt budgetalternativ. Så går in med lite så och bara borstar till dem. Och så ska vi böja fransarna och ta på mascara. Sista sminktipset. Xlash har kommit med en brun mascara. Det är min favorit till vardags. För ibland har jag inte mascara, bara böjer dem. Brun mascara och en sån här böjd borste. Väldigt, väldigt fint. Så nu ska vi gå in med det som ett avslutande steg. Sen ska vi välja kläder och parfym. Så då har jag till exempel hängt fram här en grå tröja och ett par gråa byxor. Jag tycker de här har en så fin detalj. Ni ser här. Så är det en liten kant ovanför. Väldigt fina, lite kostymiga. Sen har ju jag alltid mina parfymer här. Det vet ni också när jag kollar på mitt badrumsskåp. För de ska ju inte vara i badrummet. För att de ska inte ha liksom kyla och värme hela tiden. För att då blir de försämrade. Så här är mina parfymer. Jag väljer vad jag känner för utifrån dagen. Och idag känner jag för att vara fräsch och härlig. Så Lancôme har ju kommit med nya parfymer. Så jag ska ha deras Not Your Rose. Alltså den luktar otroligt fräscht. Sen brukar jag öppna här. Har vi lite smycken och grejer. Och då tänker jag, idag vill jag bara vara ganska soft. Då tar jag med mig de här smyckena tror jag. Tre olika ringar. Kanske att vi ska ha ett litet halsband. Jag tror vi tar det här som är ett E. Det lilla halsbandet tar vi också på oss. Så att nu ska jag ta på mig det här. Nu ska jag packa med mig det jag ska ta med mig. För jag ska ju till salongen och sen ska jag på inspelning. Och det viktiga då, det är att jag tar med mig extra kläder ibland. När vi ska göra fler inspelningar. För att jag vill ju att det ska kännas som flera olika dagar såklart. Även fast vi spelar in det på en och samma dag. Så att ni inte behöver se samma kläder hela tiden. Så extra kläder och sen så ligger det lite skavsårsplåster. Det ligger solglasögon. Sen tar vi med oss laddare och dator så vi kan jobba emellanåt. Vi tar med oss handsprit, så att vi har det med. Face mist, så att man kan mista under dagen för att man blir så uttorkad och trött. Så den ska vi ha med. Tuggummi. Läppglans. Äta någonting under dagen så vet jag att jag har med det. För ibland så blir det så himla snålt om tid. Och då är det bra att man bara kan få i sig någonting snabbt. Så att nu ska vi ta väskan och så ska vi gå till salongen. Och jag ska tacka för mig. Jag hoppas att ni har tyckt det var mysigt att följa med på min morgonrutin. Ni får jättegärna kommentera här under hur er morgonrutin ser ut. Vad det viktigaste är för er. Är ni en morgonperson eller en kvällsperson? Så det här var det sista avsnittet tillsammans med Alpro. Så jag hoppas verkligen att ni har gillat den här serien. Kanske att det kommer några avsnitt längre fram. Vem vet, det beror på hur mycket ni gillar det här. Tack snälla ni. Hejdå!